Falkenstein! Till höger har jag Carl Gustav von Dellinghaus. Det är två officerare i den militärhistoriska föreningen Bohus Älvsborgs Karoliner. Och deras främsta syfte är att förevisa och berätta om vår svenska stormaktshistoria. Just här, nu idag, har jag tänkt att vi tillsammans påbörjar resa tillbaka till 1700-talet. Där var vi ställt i sommardag. Ta del av det vardagliga livet som följer det som verkar innanför dessa murar. Och ärade publik, det är nu den 10 juli 1717. Och man känner en spänning på lite röster. Det är så här att våra vanliga program så står det en bestraffning av en kobo. Jag fick just ett meddel om att det liksom faller inte god jord nere på byn. Så det är lite oroligheter nere på byn, va? Inget absolut som ni blir oroliga för, men jag kan inte stå här och sätta med er nu, va? Nu sätter vi igång. Henrik, vad kommer han ut över manskap där exercerar honom? Åka till. Statsprofossen! Ta fram fången! Axel! Höger! Upp! Filmar du? Och där är det där till statsprofossen! Fången! Ingen, ni ska vara förbannat klart för er. Unga som gamla. Eller hur kommer natten? Ja, det är riktigt. Här gäller laget. Ja, det är det. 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 Ja
får vi vänner. Det
Och ni behöver inte hålla för öronen nu. Det smäller inte förrän jag säger till. Ett par nävar krut längst fram ger en extra eldflamma som skrämmer filen. Vi wollen dreimal schießen mit der Kanone. Tänd luntan! Och det smäller inte när man tänder den heller. Förhoppningsvis. För fram, luntan! Nu smäller det strax. Låt spelet slå! Ja, då tar jag stycket! 7, 4!